man ska vara helt ärlig, jag har inte lyssnat jättenoga. Det kommer visst vara lite småskaligt, knappast Dubai, inte Thailand. Jag ska ordna allting för min semester och sen ska jag åka långt härifrån. För jag är så lärd att jag på Sverige. Men eftersom budgeten inte är så stor så kommer det bara vara jag, typ inslagsproducent och programledare. Jag fattar inte vitsen, jag förstår inte varför vi är här, jag fattar inte, det kommer bli värdelöst. Det är kommunens äldsta företag och det finns inget liknande i hela Sverige. Jag lovar er, jag vet hur de här småstadsmänniskorna fungerar alltså. Och det kommer bli helt värdelöst. Alltså de har bott i den här kåken i 500 år. Fattar du hur tråkigt liv man har då? Vad? Hej. All right, det blir en avdelt snabbare med. Ja, det rullar. Vi ses här hörni om exakt en timme. Och kom ihåg att det ska se ut som att vi har roligt. Har du morgonen sett? Ja. Vi improviserar, det blir ändå bättre. Ser du tjejen där i rött? Ja. Får en chans på dig? Ja. Han sa ja! Kör! Och så leder hon lyckliga i alla sina dagar. I Härnösand. Gulliga. Väldigt gulliga. Nu ja.